Välkomna till min ateljé som jag har mitt i Stockholm. Jag heter Carolina Ginning och det är här jag tillbringar väldigt mycket tid för att måla. Men jag har också tillbringat väldigt mycket tid här på sista tiden för att skriva. Jag håller på att skriva på min första roman. Huvudrollsinnehavaren i boken heter Laura. Och här bakom mig så är det en bild som jag där försöker återskapa henne. Jag tyckte det var roligt att på något sätt göra en målning av hur jag tror att hon ser ut. Boken som jag har skrivit heter Laura, flickan från havet. Den handlar om två tvillingsystrar som växer upp i en liten stad i Sverige. De är väldigt olika, de här två tjejerna. Den ena är väldigt utåtriktad och populär och den andra, hon har ett väldigt tuff uppväxt. När de är 30 år gamla så blir de bjudna på semester av sin pappa på hans 60-årsdag i Thailand. Det är tragiska händer att tsunamin inträffar just då och hela familjen försvinner förutom Laura. När Laura har bearbetat sorgen så bestämmer hon sig för att ta sin systers, Vanessas, identitet och kommer hem till Sverige.